Sådär. Nu har vi kommit fram till en liten sjö. Här har jag varit en gång förut. Idag tänkte jag skulle laga en makaroner med makrillfilé. Låter det spännande så häng med. Och till detta då behöver vi ju... Här har vi en stol jag kan sitta i. Har en kastrull. Jag har lite tomat. Krossade tomater. Jag har en burk makrillfilé, makaroner, lök och vitlök. Och sen har vi lite kryddor och olja och sånt att steka i. Det har vi här. Skärbrädda. Och nu kör vi på gasolköket. För nu tycker jag att nu är det så torrt ute i markerna. Det börjar bli riktigt torrt. Nu har det i och för sig regnat rätt mycket, men jag slutar elda nu i alla fall. Så nu blir det gasolkök framöver för min del. Kanske om man är och har någon lägre eld på något specialställe. Men ingen bushbox och sånt där. Det är ute nu för min del. Vad har vi mer vi behöver? Ja, lite verktyg. Det är väl i stort sett det vi behöver. Kanske inte behöver ha någon stol. Jag kan sitta här. Det blir bra. Då ska vi börja få upp makaronerna. Makaronvatten glömde vi. Det har vi här också. Vatten behöver vi. Vi behöver få lite kok på vattnet till makaronerna. Där. Det här är ju ganska snabbrätt. Jag har ätit denna i rätt många år faktiskt. Inte ofta, men det händer. Det är lite... Jag har ju efterfrågat lite mer fisk på kanalen. Så, här kommer det fisk. Vi ska vinkla ner den lite. Så ja, det blir bra. Gör vi så. Behöver inte sätta på något vindskydd. Slår vi lite vatten till makaronerna. Bara en portion då, så det går inte åt så mycket vatten. Den här tändan funkar inte. Jag har bara med den för... Det är en klick där. Tänder bra med den. Eller så tar man tändstålet upp. Det går lika bra det. På med den. Ställ den. Så vi inte viftar ut den. Ta bort det. Under tiden det kommer upp i kok. Kan vi hacka lite lök. Svårt att få kameravinklarna så att både jag syns och matlagningen. Det är lite svårt när man är ute så här och få allting superbra. Jag glömde ta med en separat skräppåse, därför jag knyter upp den här knuten jag har knutit här. Kronorna, kolla, det kokar redan vatten. Kolla. Makrillfilé. En lök och en ganska stor vitlök. Var la jag makaronerna? Där. Nu gör jag ju bara
för en portion då. Då är det 1,5 deciliter makaroner. Sen här lite stekspade. Kan man köpa på det här gul. Ja. Jag struntar i det. På IKEA heter det ju. Det är bra drag här. De kokar upp fort. Så. Låter vi makaronerna koka i en 2 minuter bara, så ställer vi dem åt sidan. Så tar vi den här istället och lagar våran mat i. Gör vi som så att vi ställer makaronerna lite åt sidan där. Så kan de gå på lite eftervärme. Lägger vi på löken där. Tar vi lite olivolja. Det var en redig klyfta vitlök. Hackar vi ner den lite. Behöver inte vara superfina bitar. Det blir bra ändå. Då ska vi sänka ner den lite till det. Det blev väl bra. Bryner vi på löken lite. Det här är ju övrigt en väldigt bra kastrull. Alltså den väger inte så mycket. Den rymmer, vad var det nu, 1,4 liter tror jag det var. 1,25 liter är upp till kanten. Ja, och så går det upp lite till. Så att totalt rymmer den 1,4. Men det kan man ju ha, om man är 2-3 personer så kan man laga lite mat i den. Den har jag med den nu bara för att ni ska se lite bättre. För det blir ju så djupt ner i denna, man ser ju inte så bra där i. Det är väldigt lätt rätt att göra här ute i vildmarken. Det är vackert med sjön här i bakgrunden och ja, det är fantastiskt. Det är nästan så vi får ta en liten slurk vatten. Ja, ah, vad gött. Vi kan ha lite salt. Det glömde vi i makaronerna med. Drar vi lite i dem. Och vi kan ha lite svartpeppar.
har vi en grundkrydda. Börjar löken få lite färg där och bli lite glansig i sitt eget utförande där. Det är svårt att hitta den perfekta lågan när man lagar så här på gasolkök. Men den svarar ju direkt. Vi kör i vitlöken här nu. Ja, det doftar ju gudomligt i alla fall. Så. Och eftersom det bara är en portion så tar vi bara en halv burk med tomater. Ska jag röra om lite i makaronerna här så jag saltade dem. De är i stort sett klara. Det blir ju en god tomatsås. Den kan man ju ha till vad som helst. Och här kommer vi till huvudspelaren då. Makrillen. Och den ligger ju redan i lite tomatsås där. Ja, länge sedan jag åt makrill nu. Jag brukar alltid ha det på knäckemackor med lite en sträng med majonnäs på också. Det blir väldigt gott. Så. Vi häller av lite vatten från de här. Det var inte mycket vatten kvar. Det har sugit åt sig det mesta. Och som sagt, man behöver ju inte ha två kastruller när man gör det. Man kunde ju hällt över makaronerna i den och låtit den stå i det. Så att det var bara för att jag hade tillgång till grejerna så. Oj, det blir mycket mat det här. Det kommer jag ju aldrig orka äta upp. Jag tar hem lite till Abbe. Jag tror faktiskt vi ska ha lite mer svartpeppar i. Jag gillar svartpeppar. Men det är godare när man maler den direkt. Men det är tungt att släppa på. Så det får bli sånt här. Hur har vi det här nu då med smakerna? Ja, det blir perfekt. Tycker jag. Ska jag byta ut den här mosa ner några av de här stora fiskbitarna. Så. Så tar vi en spoon istället. Vi kan stänga av den nu, det är färdigt. Ja, snabblagat. Gick ju görfort. Så. Ska vi se om vi kan njuta av den här härliga måltiden. Ja, det blir faktiskt väldigt bra.
Jag är dålig på att laga fisk annars. Det blir alldeles för lite fisk i mitt liv. Jag gillar fisk, men det blir för lite. Det här är ju också ingredienser som klarar sig ett par dagar, så man kan ju ha med sig det ut på vandringen. Om man har kortare sträckor att gå, liksom sådär, man kan bära lite tyngre. Ja. Ja, det här är en fantastisk liten plats jag hittat här. Jag såg att det är en klippa på andra sidan sjön där borta med. Sen då om man hittar en stig dit. Det här är ju lite små fiskestigar jag går på här som går ut med sjön då. Det är ju ingen vandringsled här. Bara en härlig plats. Nu ska jag kommer jag ner till vattnet här och jag gör nog där borta. Jag ska skölja ur makaronkastrullen och så ska jag sätta på lite kaffevatten. Så ses vi om en stund. Kaffe här med då. Jag brygger alltid mitt kaffe så här. Jag tycker det blir godast. Kör ju till vanliga pulver. Men när jag och brorsan var ute sist så han har ju ett likadant kit, men så fiskade han upp sina grejer och bjöd på kaffe för en gångs skull då. Det brukar alltid vara jag som fiskar upp dem och kokar upp så, men så gjorde han det. Och jäklar, han hade köpt ett kaffe. Ja, lokalt där han bor så finns det en kaffe. Helt som säljer kaffe. Men det var så där fint kaffe liksom. Men vilken skillnad, vilket gott kaffe det var. Tack brorsan, det gjorde du bra. Det är nog ett lokalt kafferosteri heter det. Jag får ta och köpa mig någon bättre sort att ha med mig. När jag är ute så här så smakar kaffet ännu godare. Kaffet är ju gott när man är ute så här, men om man äter riktigt gott kaffe med så blir det ännu bättre. Ja, gillar ni det ni såg idag så ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, överväg att trycka på den här prenumerera-knappen. Det är gratis. Och ja, det stöttar ju kanalen och fruktansvärt. Och tack alla ni som stöttar mig och prenumererar och gör kommentarer och tummar upp och sånt liksom. Det genererar att man tycker det är kul. Och tack alla. Vi syns i nästa film. Ha det bra så länge. Hej.
gött, nu kommer solen emellan träna här, riktigt gött.